Vad härligt att ni är här. Vi har verkligen fantastiskt fina vänner. Alex, nu får vi ändå säga som det är. Vi ska skiljas. Skål, skål hörni. Fredrik. Pappa. Vad gör ni i sommar? Han och jag, vi har ett komplicerat förhållande. Ah! Hej, hallå, välkomna. Hur gör vi med pottan i natt? Ni kan få den. Jag går ut och pissar. Varför ska man gå runt och må dåligt om man kan gå runt och må bra? Tjenare, mannen. Anna har lämnat dig för värsta hunken. Det är klart att det svider. Det fattar ju vem som helst. Vi ska vända på den här skutan. Du och jag ska ut och bli på snusen. Vi ska ha värsta rökaracka kvällen som förr i tiden. Välkomna till aftonens singelmingel här på Medeltidsmuseet i Stockholm. Det här är Bella. Vem är den här Bella då? Hon är liksom söt. Snäll. Det var härligt. Nej, nej, nej! Du ska inte trycka på den knappen. Du ska trycka på den bredvid. Ja. Inte den röda. Nu står det Gava här. Jag är inte arg på dig. Jag är på systemet.